Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en utav årets adventskalender som jag alltid är mest taggad på. Och den var så himla fin förra året och den är om möjligt ännu finare i år. Det här är Skin Citys egna adventskalender. Den kommer i en sån här, vi ska se. Superfin, superstor necessär som jag kommer älska. Med massor utav produkter. Jag har fått äran, det här är inte sponsrat, men jag har fått den här från Skin City. De vet om att jag gör den här videon, men den här kalendern har inte lanserats än. Jag har fått ett litet fuskpapper här. Den här släpps den 14 oktober klockan 10:00. Och det är liksom ett släpp, när de är slut så är de slut. Och förra året, då köpte jag den själv. Och då fick jag sitta och bara uppdatera som en tok för att jag skulle då få hem den. Men det känns i alla fall skitkul att få upp den här. Den kostar 1499 kronor, så det är ganska mycket. Men den är också värd 4800 kronor. Det är som sagt inte sponsrat, ni vet att mina åsikter alltid är mina egna. Men jag är så löjligt taggad på allting som är i den här adventskalendern. Jag hoppas att ni också är, jag tror att ni är det nämligen. Jag tänker att vi ska hoppa in. Jag vill bara påminna er om att prenumerera om du inte redan gör det. Det är allt jag begär för att jag köper och öppnar så här många adventskalendervideor. Lämna gärna en kommentar också, det betyder jättemycket för mig. Är ni taggade på den här? Det är jag i alla fall. Orimligt. Svinfin necessär i år verkligen. Jag har använt förra årets necessär massor. Den här blir perfekt. Jag har de här små krepppapperna med de här första sex produkterna. De låg ner i den här. Jag vet inte om det ska vara så, så de har jag bara petat in så försiktigt jag kan utan att se vad det är i, för att jag vill att ni ska få min reaktion i de här första sex. Så de kanske inte ligger i ordning. Jag vet inte om alla kalendrar kommer så eller om det bara var min, men de låg liksom här nere bland alla små påsar. Och alla andra produkter kommer i de här jättesöta återanvändningsbara små påsarna. Men nu tänker jag att vi kör igång, så jag rycker det som jag har lagt då i lucka nummer 1 i Skin Citys adventskalender 2020. Och i den första då så är det en, Prograde Anti-Aging Serum. Och det här är en retinol och det är en 8% retinoid komplex som har några olika varianter utav retinol i sig. Och det är ett märke som heter, nej, jag kan inte uttala det. Snor, institutium, oklart. Det är i alla fall en 10 ml, ganska schysst retinol. Och jag kan inte riktigt svara på, jag använder lite retinol, men jag använder väldigt, väldigt lite retinol. Alltså jag har en väldigt, väldigt låg nybörjar retinol, bara för att börja vänja min hud ordentligt. Men jag känner inte riktigt att jag behöver det. Jag har väldigt, väldigt lite ålderstecken, men det är bra att börja i tid. Och det här är i alla fall en 8%, så jag kan inte svara på det. Någon av er är säkert mycket, mycket mer kunnig nere i kommentarsfältet om det här är mycket eller inte. Men kul grej, bra storlek. Man använder retinol väldigt sparsamt, väldigt lite, och över en väldigt lång period får man vänja in retinol. Så jag kan tänka mig att den här håller väldigt, väldigt länge. Övertygad om att man känner om man tycker om den eller inte på 10 ml prov. Lucka nummer 2. I lucka nummer 2. Oh, so fancy! Ifrån märket Tata Harper, jag vet inte om man säger så, jag säger så. Så är det deras Regenerating Cleanser. Så det här är helt enkelt en rengöring, den är inte plomberad så jag kan kika lite på den. Oh! Den doftar lite citrus. Spännande, jag har inte testat så jättemycket från Tata Harper, lite har jag gjort. Jag är ganska säker på att vi fick en moisturizer i Skin Citys förra året. Jag svär inte på det, men jag tror det. Jag brukar titta på förra årets video innan jag lägger upp den här, men jag var så ivrig. Jag visste inte att den här skulle komma idag. Jag trodde att det var, posten gick lite snabbare än vad jag trodde, så jag hade tid, trodde jag, att kolla på den. Men jag är så ivrig, jag vill bara slita upp den här. Superkul i alla fall. Jag har inte testat jättemycket från Tata Harper, men jag vill göra. Så den här kommer jag definitivt att testa ut lite. I lucka nummer 3. Så är det. Det här är från Dermazurik, som jag har pratat om tidigare, bland annat i Hudotekets adventskalender. Det här är deras Turnover Stimulating Night Cream. Jättekul, jag har faktiskt fått hem sedan den videon, efter att jag pratade med Dermazurik efter den videon, ett paket med lite produkter. Jag tror kanske att den här var med i det paketet, alltså en full size. Jättekul, Dermazurik är verkligen ett, jag vet inte om man säger så, jag hoppas att man säger så. Det är verkligen ett jättepopulärt, väldigt, väldigt roligt hudvårdsmärke. Men det här är en 15% glycolic acid solution. Och jag tror, anledningen till att jag blir så taggad på det här är för att jag tror, är det någonstans där min hud bråkar lite, så är det längs käken.
Där har jag ganska mycket orenheter. Så jättetaggad. Min hud älskar också glycolic acid och lactic acid. Det är de syrorna som jag tycker funkar bäst för den exfolierande delen. Så jättekul! Det var lucka nummer 3, jag ska inte prata lika mycket genom hela. I'm so sorry, I'm so excited. I lucka nummer 4, oh! Vi har fått The Oil ifrån Kodage. Det är säkert inte så man säger det. Det här är i alla fall en body, face och hair olja ifrån Kodage. Kodage, I don't know, det är säkert franska. Så det är säkert inte ett ord som är, eller en bokstav som är rätt uttalat. Förlåt för snövlandet, jag är hemma och jag är sjuk. Men jättekul! Kul med en oil. Jag gillar oljor jättemycket för att låsa in fukt i huden. Och jag har inte testat jättemycket från Kodage heller. Här är någonting lite större i en liten kartong. Nämen! Vad har vi fått ifrån Dr. Barbara Sturm? Så har vi fått deras glow drops i 10 ml. Och det här är ett väldigt dyrt märke. Och ett verkligen ett kändismärke. Alltså hon är en läkare, tror jag. För att hon heter ju Dr. Barbara Sturm. Men jag vet inte om man... Är inte en dermatolog en läkare eller? Jag kände att jag inte hade så bra koll på det här. Men jag menar inte i alla fall, hon är i alla fall läkare. Men hon är, jag menar inte att hon är en kändis, utan hon är ett professionellt hudvårdsproffs. Och hon, hennes produkter är jättepopulärt. Om ni någonsin tittar på hudvårdsrutiner typ på Harper's Bazaar eller vad det nu är här på YouTube, så har ni definitivt sett det här märket. Jättekul glow drops. Det är alltså en Make Tired Shallow, nej, Sallow Skin Glow Again Thanks to Light Reflecting Pigments to Smooth Out Irregularities in the Complexion. Den där sparar vi, because I wanna glow. I wanna glow. Oh, lucka nummer 6, ja! Den här har jag redan. Det här är Skin Citys egna så här Essential Sticks, tror jag de heter. Och de här finns i massor av grejer. Cleansers, oljerengöringar, etc. Det här är Coffee Greenen då, som ser ut som en kaffestick som man helt enkelt exfolierar huden med när man är on the go. Jag ska alldeles strax nu åka iväg med Daisy Beauty om en vecka, förhoppningsvis, om jag bara är frisk. Men lite mer än en vecka. Och då kommer jag nog ta med några av mina såna här stick, för de är jättesmidiga när man reser och de är jättebra. Jag vet att inte alla är positiva till Coffee Greens när det kommer till exfolieringar, men är man bara försiktig och väldigt lätt på handen så har jag ingenting emot det. I rather like it. Nu vet inte jag då riktigt hur de här ligger. De ser ut att ligga lite kategoriserade. Alltså, det ligger typ så här som i en kategori liksom. Så jag ska se här. Här verkar ju nummer 7 vara. Eller? Åh, det här är någonting stort. Åh, I'm excited! Slit upp mig! Och de här kommer jag ju då inte slänga hejvilt, för de här ska jag ju givetvis spara. Åh, så fancy! Ifrån Maria Åkerberg så har vi fått en handkräm. Det här är en handkräm med bivax och ringblomma. Jag är ju inte så big fan utav Maria Åkerberg av den anledningen att de sprider ganska mycket osanningar, lögner helt enkelt på sin Instagram och sådär, hur solskydd funkar och sådär. Och jag tycker att oavsett vad man tycker och tänker med naturlig hudvård och sådär, så att ljuga, att säga att vissa saker funkar och vissa saker inte funkar etc, det är inte okej för mig. Därför så har Maria Åkerberg lite försvunnit, men eller jag skulle inte handla från märket av den anledningen att jag fixar inte det. Men med det sagt så är det ju verkligen ett väldigt populärt märke som jag vet att många av er pratar om och många av er tycker om. Och jag kommer definitivt behålla det här, jag älskar handkrämer. Det jag smörjer mig 7 gånger om dagen typ. I love it. 8. Åh, älskar de här små pungarna. Åh. I lucka nummer 8 så är det från Paula's Choice. Fick jag inte det här förra året också? Nej, kanske inte. Det här är i alla fall Paula's Choice Acelic Acid Booster. Den har licorice och salicylic acid. Det här tror jag är en, nu ska vi se, non-irritating står det. Det här är som en, vad ska man säga, spot treatment tror jag. Jag måste få ut den här. Hon är så liten, hur söt! Men det här räcker ju forever om det är en spot treatment. Men jag tror att tanken med en sån här produkt är att om man till exempel har ett litet akneutbrott eller en liten finne eller som min kanske lite tilltäppt heter, så kan man sprida bara precis på den delen. Och det tror jag att det är. Så det är så. 9. Det är också någon, det är 2 saker i den här. Jag älskar adventskalendrar. Åh. I den här så är det lucka nummer 9. Åh! Nej, men
gud vad söta, ifrån Skin City Skincare som jag pratat om massor på kanalen. Så har de skickat med 2 stycken, vilket jag verkligen uppskattar för de är inte superstora, produkter ifrån deras egna märke då. Och det här är Hydrating Body Mist som jag inte tror att jag har testat, med squalane, vitamin B5 och betain. Och sedan är det deras Luminous Licorice Toner. Det här är ju inte en favorit hos mig, inte för att jag tycker illa om den på något vis. Jag har en full recension på de här produkterna när Skin Citys hudvård släpptes. Jag tycker genuint jättemycket om jättemycket, både från Bodycare-serien och den här. Det här var bara inte en favorit för min hud, men det är i alla fall, den har probiotika, POA och licorice root extract. Kommer passa säkert perfekt på jättemånga andra människor, bara inte precis på mig. Men jättekul att de skickar mig 2 i en, för att det gör mig superglad. Skål! Jag är ju sjuk som ni hör, så jag måste rehydrate myself. Lucka nummer 10, och de här är så söta. Så himla söta. Okej. Ifrån, jag tror att det är Joanna Vargas, så är det deras Cloud Bar. Det här är en Hydrate och Calm, a gentle cleansing soap with nourishing coconut och kamomill för känslig hud. Älskar kamomill, inte så big fan av coconut. Dock kanske, jag måste bara få upp den här, dock kanske i en tvål skulle jag kanske kunna, för det ska jag inte vara kvar på huden. Jag får inte upp den, jag måste använda någonting att pilla med. Kom igen nu då. Samarbeta. Jag ville lukta på det bara. Snälla. Kom igen nu då. Ha. Luktar inte jättemycket. Den är i alla fall inplastad. Det är i alla fall en full size soap bar då ifrån Joanna Vargas. Jag har inte testat någonting ifrån hennes märke eller märket. Så det känns ju jättespännande. Älskar att testa nya märken. Det är så himla roligt. Lucka nummer 11. Den här videon kommer bli så himla lång, hörni. I lucka nummer 11 så har vi från Dr. Babour, så det är inte bara Babour alltså, utan jag tror att det här är kanske deras mer fancy pants, eller liksom mer aktiva serie. Det här är i alla fall deras enzym peeling balm. Så det är alltså ett balm som pilar huden med enzymer. Superspännande verkligen, supertaggad. Det måste vi definitivt testa. Älskar Babours rengöringar, så jag tror att det här är någonting som jag skulle gilla. Gillar också storleken. 20 ml är mycket bra. Sorry om ljuset ändrades lite grann. Jag var tvungen att byta batteri på kameran, och då behöver jag flytta allting för att komma ut härifrån. Whatever. Vi fortsätter i alla fall. Vi var på lucka nummer 11 sist, så vi har lång väg att gå. Här är lucka nummer 12. Den är också ganska tung. I love it. Låt oss se. Det är 2 stycken grejer i nummer 12 också. Först och främst då så är det från Make Prem, eller PRM. Det här är i alla fall Double Face Cleanser. Wipes away makeup and makes skin look bright. Så det är en cleansing water oil, är det helt enkelt. Och sedan är det också deras Gentle Hydrating Ampoule to Fortify the Skin Barrier. Jag älskar allting som bygger upp min hudbarriär, hörni. Så jävla nice, den här ser ut att kunna ta bort allting. För den är då, du ser att den direkt fasar sig, så jag tror att den här är ganska oljig. Ah, I love it! So exciting! Gentle Hydrating Ampoule to Fortify the Skin Barrier. Men gud, det här kommer alltså bygga upp min hudbarriär. Jag lever för det just nu. Det är allt jag vill för min hud, hörni. Lucka nummer 13. En chipmask. Och i den så är det Hygges, deras Relief Blue Flower Mask. Och det här är en for skin that is constantly exposed to the harmful environment. Det hjälper till att lugna och återfukta huden. Gillar Hygges som ett märke jättemycket. Lite över chipmasks. Alltså jag älskar chipmask, men jag använder det numera mer som ett lyxigt tillägg, typ när jag ska iväg eller på fest eller, du vet, så inte för att det blir så mycket sånt nu i coronatider, men ni förstår. Superspännande, den där kommer jag definitivt också testa, den ser ut att vara ordentligt fylld med vätska också, vilket är jätteriktigt. Lucka nummer 14. I lucka nummer 14. Åh, den här älskar alla och hans morsa, vilket är verkligen välförtjänt. Det här är Oskar, jag vet inte om man säger så. Det här är deras Renaissance. Man säger kanske inte så.
Renaissance, whatever, cleansing gel. Och den här fick jag i typ 7 kalendrar förra året. Alltså den här var galet bra i kalendrarna förra året. Så jag har använt massa sådana här. Jag tror jag har gått in om 6 eller 7 stycken sådana här sista året. Skitbra, tar bort all typ av spår av solskydd, smink etc. Det kommer ut som ett ganska tjockt balm. Och så smälter det och blir som en olja på huden. Perfekt första stegsrengöring. Ja, det är första jag öppnar i år en sån här. Så att jag är mycket taggad. De är alltid jättekul. Lucka nummer 15. Älskar ju oljerengöringar, det tror inte jag att någon har missat. I den så är det från det här kan jag heller aldrig säga. Man säger ju inte så, det här är ju typiskt franskt. Decléor, ingen aning, så säger man ju inte. Jag kan inte uttala någonting på franska. Det här är i alla fall comforting body milk. Så det här är alltså till kroppen. Luktar väldigt gott, luktar nästan lite typ honung eller ni vet, väldigt väldigt milt men väldigt gött. Kul, men jag tror att det var, nej just det, vi fick också den där body misten ju från Skin Citys egna märke. Men överlag så var väl det första kroppsprodukten, vilket jag tycker är kul att ändå få lite sånt. Vi har några stycken kvar hörni, vi tuggar väl på vidare. Lucka nummer 16, den här videon kommer bli fruktansvärt lång känner jag. Så, men vi tuggar vidare hörni. Jag är så taggad, det är två saker där också. Jag älskar att de verkar ha lärt sig i år. Inte för att Skin Citys kalender var jättebra förra året, men det var mycket väldigt små produkter oavsett hur dyra de var. Och det blir liksom så här ett, några milliliters prov, jag hinner inte använda dem. Men de har i alla fall att bli flera i år, på flera luckor. Det här är ifrån Dr. Surko. Nej. Dr. Surko. Det spelar ingen roll. Det här är i alla fall doktor någonting som jag inte kan uttala. Väldigt, väldigt, väldigt populärt. Om man följer några hudvårdsgurus. Det här är Tea Tree Cleansing Foam och det är Tea Tree Toner. Och jättemånga människor älskar Tea Tree. Jag gillar själv Tea Tree, jag förstår verkligen nyttan av det. Om man har acne-prån skin eller väldigt oljig hud eller så är Tea Tree jättehärligt. Det är naturligt, vad heter det? Naturligt antibakteriellt också. Så perfekt om man har sådana problem. Super super fina och söta. Älskar att det kom som sagt två saker när det var lite mindre saker. Det blir jag mycket glad av. Lucka nummer 17. Det betyder inte att de jättesmå inte används alls. Det är bara det att jag tror att många tyckte så förra året. Lucka nummer 17. Så har vi från Medicate, jag vet inte, är retinol, deras retinol intens. Det känns som att Skin City tycker så här bara, ni börjar se lite gamla ut, börja retinola tidigt. För det här är ett vitamin A serum då, alltså som är retinol, vitamin A, retinol. Och det är supercharged 0.3 vitamin A serum. Och det är det här som jag tycker är lite svårt. Nu rev jag kartongen som den här kartongen kom i, eller den här kalendern kom i, ramlade just ner på marken. Men det här tycker jag är så svårt när det kommer till retinoler. Anledningen till varför jag aldrig lär mig, det handlar inte om att jag inte är intresserad, utan det handlar om att det är så mycket olika. Det här är ju en, den första vi fick då är en 8% retinoid komplex. Det här är en retinol supercharged serum. Och den här är liksom 8%, den här är 0,3. Jag förstår att det är väldigt väldigt olika produkter, men hur ska jag veta? Jag måste nog läsa på mer om retinol. Det viktiga är i alla fall jätte försiktig användning. Vänj in huden och använd för bövelen alltid solskydd. Det ska ni alltid göra, men gör det bara. Lucka nummer 18. Älskar de här små påsarna. Hur många gånger har jag sagt det nu då? Vi har fått från Claire's. Den här tror jag att vi fick förra året också. Det här är deras Preparation Facial Toner. Och det här är ju en jag har faktiskt den här i full size, eller jag har en sån här på väg hem från Skin City i full size faktiskt. Så jag öppnar den lite här fult från botten bara för att jag ska kunna visa er. Men ni känner definitivt igen förpackningen. Men jag beställer faktiskt den här i veckan i full size ifrån Skin City. Jag kanske ska ha den här kvar förresten, för att jag ska ju ut och iväg och resa lite nu då ju. Men det här är en moisturizing skincare program. Så det här är alltså deras återfuktande lilla serie. Nej, jag kommer aldrig kunna få tillbaka den här flärpen i hålet. Ni vet. Oj oj. Så. Det var inte så svårt. Sedan så är det lucka nummer 19. Så himla bra kalender hittills. Om man gillar hudvård alltså. Ifrån Clarins har vi fått deras Instant Eye Makeup Remover. Och det här är också en sån här dubbelfejsad. Det känns som att det är mycket cleansers, vilket är bra för det är en sån grej som man kan
testa ganska ofta eller ganska mycket utan att det fuckar ut huden, och det är mycket retinol och sådär. Så att mycket lovande. Det här är i alla fall Instant Eye Makeup Remover, och om inte jag missminner mig så har den här extremt bra betyg på nätet. Jag tror aldrig att jag har testat den här, jag har testat väldigt lite ifrån Clarins, men väldigt sugen på det som ett märke, jag har hört väldigt bra saker. Så mycket spännande, 50 ml, den här räcker för alltid typ om det bara är till ögonen. Svip eller svip. Nu dreglade jag lite, sorry. 20. Ja, den här fick vi definitivt förra året, för att jag använde min sån här bara i dagarna faktiskt från förra året. Det här är by Wish Trend då, och det här är deras Natural Vitamin 21.5% Enhancing Sheet Mask. Jättehärlig antioxideringsmask som är jätteåterfuktande. Och den var jättehärlig, jag har bara testat en gång, men den var verkligen lugnad och väldigt plumpande i huden. Kul med en sheet mask till, jag vet att det är en sån här grej som många tycker om. Nu har vi 5 stycken kvar. Lucka nummer 21. Woho! Åh, det är två saker här också. Åh, jag älskar när det är två saker. Det känns som att jag får en extra lucka. Oj! Det här var saker som inte hörde ihop heller. Det här är Filorgas Oxygen Glow Radiance Cream. Har jag testat den? Jag har testat ganska mycket från Filorga, men jag tror inte jag testat den. Och så är det Biodroga MD. Nej, så säger man ju inte, men ni förstår nu. Deras Skin Refining Peeling. Spännande, det här är också ett så här mer, vad ska man säga, high end är det också förstås, men ni vet, mer typ doktorigt märke. Det här är i alla fall deras cleansing skin refining peeling. Och jag har inte så mycket att säga om förlorga grejen. Det var ju kul att de ändå skickade med två stycken i den här luckan. Gud vad svettig jag är i de här lamporna. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22. Jag är inte chockad över att den här kom. Jag bara väntade på någonting från Verso. Det här är Verso. Deras Super Facial Serum med, you guessed it, retinol. Det här är alltså ett ansiktsserum med retinol. Och jag vet inte hur starkt det här är. Också jättepoppis bland alla hudvårdsnördar där ute. Verso. 10 ml. Schysst storlek på ett serum, måste jag säga. Det måste jag verkligen säga. 23, 24, oh det är 25 stycken ja. Det är väl för att de lanserar dem i Storbritannien och sånt också. Här är det också två saker. Nu ni. Nu ska vi se, ah, först och främst så är det ju Kokushi, ni vet Skin Citys lilla docka. Och det här är då antar jag julens eller bara adventskalenders lilla doll. Den ska jag såklart ha kvar. De sparar vi på. Sedan är det, åh, jag älskar Dermalogica, jag hade kanske önskat något lite större från dem. Det här är deras Intensive Moisture Cleanser, och det här kan ju vara topp 3 favoritcleansers of all time. Det här är en, den här fick jag i full size när den lanserades, när vi var på DC Expo 2019, så alltså snart 2 år sedan, eller 1,5 lite mer för det är januari. Absolut magisk rengöring. Tar bort allt, lämnar huden ren men ändå inte strippar ingenting. Helt fantastiskt, älskar. Absolutely love it. Mycket bra, mycket, mycket bra. Alltså, mycket bra. Oj, det är flera saker här också. Ah, you did this. Oj, nu blev jag sexanterad så jag hittade iväg det. Den här kommer ni tycka om. Det här har jag redan hemma hos mig. Så de här kommer jag definitivt att ge bort för att jag fick den här... gud vilken kul lucka. Jag fick den här i PR faktiskt ifrån Skin City. Först och främst så är det deras Make the Makes Full Size Peptide Volume Builder Mascara Primer. Sedan är det deras Peptide Power Play Mascara med en utav borstarna. För man kan välja vilken borste man vill köpa med när man köper den från hemsidan. Och det här är då den böjda. Och det här är egentligen 2 stycken full sizer i en. Nylanserade, helt fantastiskt bra grejer. You will love it. Ärligt talat, jag kanske inte ens ger bort mascaran, för att jag älskar mascara så mycket att jag kanske vill behålla den själv, ärligt talat. Men, grymt bra. Och då är jag ändå ingen mascara person. Men just de här är skitna, så jag älskar det grejen också, att man kan välja sin egen lilla wand, om man säger. Sista luckan i Skin Citys adventskalender, det där blev ju lite, nu vet inte jag hur den här ska kunna toppa det. Ja, nej det gjorde du ju inte då. Sista luckan var Sensize 15 ml i och för sig, extra intensiv mask. Det var ju i och för sig ingen jätteliten burk.
Men det hade kunnat lämna mascarorna till sista. Det här är alltså en relativt stor provburk kan jag säga från Sensai som är dyrt. Så dyrt. Eller ja, och jag hade hellre sett mascarorna på sista. Men wow. Jättekul ändå. Sensai är superhärligt, men wow. Förutom det då så ser ni ju då att det här är ju en necessär som man kan återanvända. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här. För att nu står det ju siffror här på och när jag använder den här året runt så kanske jag inte vill ha siffror på den. Men det, jag kan ju sätta min hudvårdsrutin där eller något. Sedan är den också här i den här lilla fickan här. Så står det allting som man behöver veta om produkterna i ordning. Jättefin, jag ska titta igenom den nu. Men jag vill inte göra det under tiden som jag sitter här, för då sitter jag bara och tittar ner i en bok. I bilden någonstans nu så kommer ni se en sammanfattning på allting. Och jag tycker att det här är en jättefin kalender. Det här är verkligen en rolig kalender att testa. De har verkligen tagit åt sig av kritiken från förra året tycker jag, trots att det var en fin kalender. Och jag tycker definitivt att det här är värt 1500 kronor. Den enda lilla grejen är, jag tyckte att man kunde ta bort kanske någon av rengöringarna eller så, eller någon av exfolieringarna eller någon av retinolerna, och lägga in en sminkprodukt eller två till. Mascarorna är jättetrevligt, supervärt. Men Make the Make har så mycket bra grejer att de har kunnat slänga in till, eller något av de andra märkena, för det finns ju faktiskt ganska mycket smink på Skin City. Det hade jag tyckt var roligt, men det är bara personlig preferens. Jag tycker att det är en jättefin kalender. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Den här kalendern släpptes alltså 14 oktober klockan 10:00. Om ni är sugna på den, oavsett är jag jättetacksam att de skickade ut den. Tusen tack. Och sen så syns vi i alla fall igen i min nästa video. Hej då!